Alltså Emma kom och var jätteledsen för liksom så Emma är allergisk mot jordgubbar. Då hade hon sagt det på, någon, på TikTok tror jag det var någon film liksom. Och då tyckte folk att det var jättekul och så skrev de bara allergisk mot jordgubbar. Blablabla. Och sådär. Och hon var jätteledsen och hon gjorde en massa filmer och talade om att folk inte skulle skriva det. Så då var det 1436 stycken till som skrev att jag är allergisk mot jordgubbar. Och sen sa de att hon var ful och konstig och allting. Och Emma blev jätteledsen och jättearg. Och gjorde ännu mera filmer då för att förklara att jag blev faktiskt jätteledsen. Vilket gjorde att folk bara tyckte hon var ännu dummare och ännu knäppare och skrev det. Och då så sa jag så här till Emma. Håll med då. Är du allergisk mot jordgubbar? Ja. Och så skriver ingen mer sen va. Och säger hon så här. Du är jättedum och jätteful och jättekonstig. Ja, jag vet. Ja, du är så dum så du ska borde ta livet av dig. Ja, jag tänkte göra det idag när jag äter en kanelbulle. Jag menar liksom. Så då började Emma och svara så va. Och nu har folk slutat skriva elaka saker. För det blir inget roligt när hon bara håller med. Nej, så kan man göra.